Ja, då vill jag önska välkommen till dagens tale. Och idag så ska vi... Idag så har Gud talat till mig om det här med rättfärdighet och rättfärdighetssans. Så jag tänkte att vi skulle ta och se lite på det. Som nog vet, eller kanske inte så många vet, men... Det är kanske inte så många som har tänkt över det här med rättfärdighet och rättfärdighetssans. Men nu är det ju slik att vi människor är faktiskt olika från alla andra skapningar här på jorden. Vi människor, vi skiljer oss faktiskt ut i förhållande till andra, i förhållande till för exempel dyr. Det är faktiskt stor skillnad på dyr och människor. Och en av de skillnaderna, det är det här med rättfärdighetssans. Vad säger du? Dyr har inte rättfärdighetssans. Alltså de har inte slik att när du ger bikkja dig ett stycke kött, så är det inte slik att den ger lika mycket till de andra hundarna i huset. Och det har aldrig skett när jag har gett hönorna mina mat. Så har det aldrig skett att det har varit något rättfärdigt med den matfördelningen. Alltså det är faktiskt slik att Gud har överlåtit det till oss människor och dömer rättfärdigt. Och den grund till att Gud har gjort det, det är rätt och slett för att Gud vill att vi ska se det att han är rättfärdig, att Gud är rättfärdig. Och så är det slik att han vill visa sin rättfärdighet för oss. Och hvis han ska visa sin rättfärdighet för oss, så må vi ha en rättfärdighetssans. Och det är och vi människor är medfött med. Vi är fött med en rättfärdighetssans i motsättning till andra skapningar här på jorden. Jag husker väldigt gott när mina barn var bitte små. Det hade akkurat lärt att snacka. Och något av det första de som var viktigt för dem, det var det här med rättfärdighet. Att hvis ene fick mer godteri, så sa de med en gång att det här var urättfärdigt. Och det visste de utan att de hade blivit upplärt i vad rättfärdighet och urättfärdighet var för dem. Det är något som är medfött i oss människor, och det är faktiskt en viktig sans vi har för att det helt att samfundet ska fungera. För nu är det att vi har en domstol där vi ska döma rätt. Vi får ut en lov och regler, och då är det väldigt viktigt att vi människor har en rättfärdighetssans. Så vi ska se lite på det idag. Och vi kan bara se på romerne 3:26 först. Romerne 3:26. Där står det faktiskt då. Ja. Där är snack om Gud, där står det. Men i vår tid ville han visa sin rättfärdighet. Och så Gud. Både att han själv är rättfärdig och att han erklärer den rättfärdig som tror på Jesus. Så här ser vi att Gud vill visa i vår tid att han är rättfärdig. Och hvis han ska visa det, hvis att vi människor ska förstå det, så må vi ha en rättfärdighetssans. Så därför så har Gud gett oss människor en rättfärdighetssans. I motsättning till andra skapningar. Så det är något som skiljer oss ut. Och det är en god grund till det. Vi ska se vad Jesus säger i Johannes kapitel 7, vers 24.
Ja, vers 7. Skal vi lese hva Jesus sier. Døm ikke etter det dere ser, men døm rettferdig. Så det er faktisk slik at Gud vil at vi skal dømme her på jorda. Vi har en domstol, og vi skal, når det har skjedd kriminelle handlinger, skjedd et drap, det har skjedd andre ting, så er det slik at vi har opprettet et rettssystem som skal dømme rettferdig. Og slik må det være. Slik har Gud bestemt at det skal være for at i hele tatt samfunnet skal fungere. Og da er det slik at han har gitt oss, han må gi oss en rettferdighetssans, hvis det skal fungere. Og det er noe som skiller oss mennesker ut fra alle andre skapninger her på jordas og overflater. Så vi er helt spesielle, faktisk, og det er for at vi er skapt i Guds bilde. Og siden vi da er skapt i Guds bilde, og Gud er rettferdig, Gud har en rettferdighetssans, det skal vi se på her. Salme 11, vers 7, så står det der, at Gud er rettferdig, og siden Gud er rettferdig, og vi er skapt i Guds bilde, altså vi er skapt til å ligne Gud, så vil også vi være rettferdige. Vi vet jo det at vi vil jo gjerne være rettferdige. Altså vi vil jo liksom at alle skal synes at vi er rettferdige også. Og det er noe som skiller oss ut fra andre skapninger. Det at vi vil være rettferdige. Og vi vil at andre mennesker skal synes at vi er rettferdige. Akkurat det samme som Gud vil. Han vil også vise at han er rettferdig. Og grunnen til at det er slik, det er for at vi er skapt i Guds bilde. Så vi har de samme egenskapene som Gud har. Det er medfødt i oss. Salme 11, vers 7, så står det. Rettferdig er Herren. Han elsker rettferd. De oppriktige får se hans åsyn. Og der ser vi at Gud er rettferdig faktisk. Han er 100% rettferdig. Og det er ikke vi mennesker. Men vi har en rettferdighetssans, samme som Gud har. Og vi vil gjerne være rettferdige. Og hvorfor vil vi på død og liv være så rettferdige? Jo, det er fordi at vi er skapt i Guds bilde. Han vil også være rettferdig. Han er 100% rettferdig. Og det vil vi også prøve å være. Så det var det jeg ville si da. Det var bare for å vise dere det at det er faktisk en del ting som er forskjellige fra oss mennesker og andre skapninger her på jorda. Så det var det jeg ville si i dag. Men jeg takker for at du tok deg tid til å høre på denne talen her, og Gud velsigne dere alle sammen.